Vi har kommit nära slutet av Unibet Open London 2014. Ni är här med Dan Glimne. Ja. Hur mår du? Ja, jag mår ganska bra. Jag har varit och shoppat lite tillsammans med damsällskapet här. Så ja. Jag mår bra. Jättebra. Tycker du, vad tycker du om Unibet Open i London i år? Alltså, alltid välorganiserat, trevligt, kul att se gamla vänner igen och så vidare. Det är synd att min S-kung inte fick stå på ett kläckdäck, men vad fan, det är story of my life. Ja, det är väl så. Ja, men det är väl någonting som alla är överens om, att Unibet Open är så mycket mer än en turnering också. Det är så mycket ja, det är den där sällskapsgrejen, den där kända partiet, den där välkomstdrinken, när man känner sig omhändertagen en del av familjen. Det är det jag gillar alltså. Underbar känsla. Jag var med om något väldigt roligt i förrgår när vi var och spelade pingis på ett ställe som arrangerade, som var 17 svenskar tror jag som spelade pingis. I ja, hört talas om det där, ja just det. Vad är det egentligen då? Vad är denna? Ja, det är en form av backhandskomplimang att de trycker upp masker med min avatar på Unibet och får folk att sätta på sig dem också. Ja just det. Så jag känner mig hedrad, det måste jag säga. Det var inte vilka blåbär som helst. Nej, jag hörde Viktor Lohm, Anders Henriksson och ett antal andra. Ja. Det var ganska häftigt. Jag tackar. Tack till några. Det är roligt det. Har du spelat nästan allihop? Nej, inte riktigt allihop. Jag var inte med i början, så jag har missat någon enstaka däremellan också. Men annars är det någonting som du sätter tidigt på kalendern? Ja, så fort jag vet någonting. Alltså, jag anpassar mitt liv lite grann efter det, för att jag jobbar ju för Unibet som sagt. Så klart att jag måste rigga så att jag är med på de här sakerna. Hur är det? Har du något sånt där kontrakt? Det behöver kanske inte du vill berätta om, men har du sträcker sig någon period eller år för år, eller hur går det till? Nej, mitt kontrakt i stora drag, det är alltså år för år helt enkelt. Jag har ett år och jag åtar mig vissa saker, till exempel representerar dem på VIP-kvällar och diverse andra grejer, skriva superbloggen eller en eller andra saker. Och i utbyte så får jag som sagt ekonomisk ersättning. Ja. Very simple. Ja. Och det trivs du med att blogga på superbloggen? Du skriver ju väldigt mycket där. Ja, jag är ganska flitig där som sagt. Det är nästan så att jag hör av andra. Det, en del får för sig att en slags strid mellan mig och Ken Lennard, vem som kan skriva mest, men det är inte så vi ser det. Nej. Vi tillför ju olika saker, vi har olika roller att spela i poker Sverige. Så är det. Men jag gillar framförallt i superbloggen inte bara skriva om poker, utan försöka visa hur brett ämnet spel är. Så jag har tagit med en fruktansvärd massa saker. Hämtar du filmer och... Ja, alltså, titta tillbaka. Det är alltså, jag la upp inlägg nummer 799 idag. Så att jag rapporterar från finalvård imorgon. Då kommer alltså vara nummer 800. Lite jubileumsgrej. Det vore kul att komma upp i nummer 1000, så såg ni. Ja, jo, det kanske vi får se en dag. Ja. Men det är roligt, och det här, du vill fortsätta med det här, antar jag. Så länge ja, gärna, som sagt, det hänger på Unibet, som sagt. Jag vet inte ifall någon tröttnar på mig eller jag tröttnar på dem. Men jag måste säga att jag trivs oerhört bra med att jobba med Unibet. Det är ett jättebra företag. Alltså det. Någonting som är intressant är också, de har ju bytt lite med mjukvara nu. Och det känns som om Unibet är på väg att satsa upp igen. Ja, det är det. Och jag har hört åtskilliga som sagt som spelar på Unibet och tycker det är kul att du kan inte trackas med diverse sådana här HUD-grejer och annat. Och du kan byta avatar och du kan byta nick 3 gånger om dagen och så vidare. Alltså det är omöjligt att följa helt enkelt. Du vet inte vem som sitter. Och det är inte grann så poker ska vara på sätt och vis på den nivån. Det tycker jag. Men du kan inte byta nick, va? Jag kan och kan. Jag skulle kunna också göra det. Men alltså när jag väl spelar där så är det under namnet Dan_Lim. Nej, förlåt, det är min gamla nick. Det var en som stal den, ska jag erkänna. Faktiskt var en som stal den. Nej, så att jag heter Daryl Danji. Och det är som sagt den där masken. Du kommer att känna igen det. Det är men står det Daryl Danji, då är det jag alltså. Ja. Det kan garantera. Ingen annan får ta den avataren. Nej, den är låst för mig. Det är så, ja. Ja, det är rätt kul. Så, ja, det är bra. Så den spelar jag alltid under dig på Universe. Vad är det du föredrar att spela där? Jag ska erkänna att jag spelar mest sit and go, sådana här korta, lite turbartade grejer. Jag tittar på den statistiken som jag för, det är det alltså som ger mig mest avkastning på insatsen helt enkelt. Jag för i statistik och hamnar ju den här grejerna, 5 och 6 personers turrarna helt enkelt. Sit and go, jag tjänar mest pengar på dem. Jag vet inte, på något sätt passar med strukturen ganska snabbt, effektivt. Man får välja backa undan eller trycka in helt enkelt, jag gillar det. Ja. Kul att se dig igen, Dan. Vi ses väl snart igen, antar jag. Ja, det hoppas jag, Rickard. Ja. Tack till dig.